Hej, jag heter välkommen till dag nummer 24 dagar Christmas. Idag ska vi köra lite så här eftersom att det är nästan ett nytt år. Vi måste lägga 2018 bakom oss och börja så här tänka. Nu är det 2019, nu är det dags, nu är det nya år, nya tag. Så vi snatchar en week och blir redo för det nya taget som kommer och sker. Och liksom då måste man tänka på, hur vill ju man forma sitt nya år? Vad vill man behålla? Vad vill man bara buy med? Så det är det vi kommer gå igenom nu. Det man alltid säger och hoppas alltid är att man kommer börja leva mer hälsosamt, äta bättre, börja gymma mer, träna och känna bara, ah, men jag kommer bli mer fitness och hälsosam person. För jag vet att en gång i tiden var jag inte jättehälsosam, men jag tränade, gick på gym och liksom orienterade. Och vilken var det som bara, hurtig! Men som nu man bara, ska vi beställa online pizza igen? Liksom, nej. Jag känner att någon gång måste det bli nog. Men tyvärr vet vi inte alla att det inte kommer bli så. Men man kan alltid hoppas för sig själv. Sen så ska man ju aldrig hålla möjligheterna stängda. Utan man ska alltid vara öppen för nya möjligheter. Man är inte öppen för vem som helst. Utan du ska vara öppen för vissa få saker. Men jag känner så här, ibland kan det bli så här, kanske ett nytt jobb. Kanske någonting nytt som händer och sker. Liksom jag har inga problem med mitt jobb. Men ibland känner jag bara, det blir för sent, det blir för tidigt. Liksom jag är en sån här person som vaknar tidigt. Naturligt. Jag dör ibland av att stänga. Så liksom tänk att jobba typ 10, 16, 10, 17 eller 8, 17 eller vad nu är vanlig arbetstid där. Liksom det hade varit livet enligt mig. Men jag vill gärna att vi ska fortfarande leva lycklig med mina vänner, kanske få någon ny vän. Men fortfarande vara den här härliga, fina gemenskapen som vi alla har. Verkligen känner kärlek och lycka från varandra. Vi känner att man har den här fina vänskapskretsen och vänskapsbandet. Man vet att det ska booma iväg, utan man vet att det ska behållas och fortfarande fint och härligt som vi har det nu. Jag hoppas även att jag kommer fortsätta med YouTube. För att jag tycker det är lite så kul egentligen att jag alltid var den här personen som har haft några intressen ett tag. Så kommer sen bara uttråkad, men liksom nu har jag ändå hållit på med det jättelänge och jag är faktiskt stolt över mig själv. Liksom jag har frimärkssamling i några veckor och jag har samlat på allt möjligt i några veckor och sen bara, nej, uttråkad, men det här har ändå hållit i ett tag. Jag gick om min blogg med att den hade några upp- och nergångar, men ändå, man har hållit igång med den väldigt länge i alla fall. Jag hoppas även att jag kommer tjäna mer pengar. Det kommer jag väl göra, för jag vet att jag kommer få lönmärkning sen jag blir 20. Men kunna spara mer pengar till framtida saker, till saker man vill ha i framtiden. Det kommer vara så underbart bra att kunna göra, för liksom jag känner att jag måste spara för att kunna må bra. Och liksom tänk er att någon gång kunna köpa en egen lägenhet. Den här lyan, den är min. Jag ser även fram emot att fylla 20 och liksom inte just själva firen. Det är liksom, det är mysigt och uppskattning och bara, oh my god, grattis för jag bara, tack, grattis, tack, grattis, tack, tack. Utan mer bara att liksom världen öppnar upp sig på ett annat vis nummer 20, men inte bara att det kommer ut på systemet, det kommer ut på vissa krogar, utan mer bara att liksom ett nytt år, nya möjligheter, man blir äldre, liksom det är ändå ett jämnt ålder och liksom jag vet inte varför, men liksom det har alltid känts som det typ när andra har fyllt år, typ såhär kompisars föräldrar och ens föräldrars kompisar, att jämnt ålder, alltså är någonting speciellt, någonting såhär, wow. Jag har även funderat på, liksom det har jag ju börjat med i år, liksom börja äta mer vegetariskt och liksom tänka mer på miljön och så, så det ska jag börja med ännu mer. Jag tror inte jag kommer bli vegetarian, men jag tänker att jag ska äta ännu mer och mer och mer och mer, så liksom att man tänker på vad man äter, hur det påverkar miljön, liksom jag önskar att jag kunde köpa allting eko, jag tycker aldrig ekologiskt, närproducerat och närodlat och närslaktat och allt möjligt vad det nu kan vara. Men liksom det är jättedyrt och jag har tyvärr inte den ekonomin, men jag gör det i den mån jag själv kan. Och jag känner så länge man själv har gjort det man kan, så har man gjort sitt bästa. Liksom alla kan inte göra allt, men alla kan göra någonting. Och sist men inte minst så har jag även en liten hopp och önskan. Liksom ibland så känns det så här, jag är en självständig man, jag är en självständig liten pojke, jag klarar mig helt själv. Men ibland fall liksom tänker ha en liten partner, lite mysig pys, lite pussy puss, lite liksom man verkar ju se vad som händer och sker. Liksom jag tänker inte vara sådana som bara, jag måste hitta en partner, utan jag tänker mer att jag tänker hitta en, jag tar den tid jag behöver, liksom jag tänker inte stressa fram någonting, utan det är bättre att det blir som det blir. Nej, men det är allting för idag, hoppas ni ett jättefint nytt år. En fin jul, glöm inte bort de nära och kära, skicka om ni inte har någon nära och kära, alltså skicka bara varandra hälsning till en främling, hälsa på någon och bara säg god jul. Det kommer att göra kanske den dag, för det kanske inte heller har någon annan. Så får du en jättefint nytt år, så hörs och syns vi sen. Puss och kram.